31 eller uppgift 29 i matte 2c. En bisektris delar en vinkel mitt i 2. Den här delen, jag skulle säga att titta inte på den, men istället tittar ni på eran formelblad, så hittar ni den här bisektrissatsen, så att ni är vana redan att använda den. Den ser så här. I triangel ABC är AB är lika med BC. Så AB. AB är lika med BC. AB är lika med BC. De är lika. Så det vill säga BD. BD är 10. 10 här. Och CD är 6. Så det betyder att de är lika långa. Alltså BC och AB är lika långa. Så det här måste vara 16 också. Och den säger så här. Att om man har bisektris så AC eller AD dividerat med BD. Så har vi vår AD nu då. Så 6 dividerar med 10, säger den. Den här AD. AD från kanten. CD är det 6. Och sen DB igen. Dividerar med 10. Sen skriver AC. AC, den här. Till den här då. AC också för oss. Eller CA eller AC. Så här skriver vi AC här. Dividerar med BC, den andra sidan, den här. AB för oss, då är det 16. Okej. Okay. Innan jag löser så skriver jag den här är CD. Dividerar med DB. Eller BD, om ni bokstavsordning. Och sen den här blir AC. Dividerat med AB. Så. Som motsvarar i den här bisektrissatsen som ni har i er formelblad som jag klippte in här. Yeah. Okej. Okay. Då har vi. Multiplicerar vi båda led med. Beräkna den stora triangelns omkrets. Okej. Okay. Så vi måste ha AC först. Så multiplicerar med 16. Multiplicerar med 16. Den här blir 1. Så har vi AC är lika med. Den här blir 5. Den här blir 3. 8. 48. Dividerar med 5. AC. Eller vad blir det? 8 dividerar med 5. 45 är 9. Och sen 3. 9,6. Lika med AC. Centimeter är det. Då har vi omkretsen är lika med. AC. Plus BC. Plus AB. Så har vi 6. Nej. 9,6. Addera med 16, addera med 16. Så har vi 32. 41,6 centimeter.